Välkomna till! Tema 3 Att försörja sig och utvecklas i Sverige. Arbetsmiljö. Lektion 24. Dagordning. Syftet. Rätten att gå med i facket. Ledighet för studier. Hur arbetet påverkar pensionen. Frågor för reflektion. Utvärdera träffen. Avslutning. Syftet med den här lektionen är att du ska veta vad arbetsmiljö är och hur du kan arbeta i en säker och hälsosam arbetsmiljö för alla anställda inom en organisation. Detta inkluderar att förebygga olyckor, minska risker för skador och sjukdomar samt främja välbefinnande och produktivitet på arbetsplatsen. Vi arbetar en stor del av våra liv. Därför är det viktigt att vi mår bra på arbetet, att vi känner oss trygga och inte skadar oss i arbetet. Sådant som påverkar oss på arbetet kallas arbetsmiljö. Arbetsmiljön kan skilja sig åt mellan arbetsplatser. En del arbeten är fysiska, där du arbetar med kroppen. Andra arbeten kan innebära att du sitter stilla framför en datorskärm hela dagarna. Olika arbetsplatser ställer olika krav för att det ska vara en bra arbetsmiljö. Till exempel kan den som sitter framför en dator behöva en bra stol för att orka sitta ner så länge. Den som arbetar i hemtjänsten kan till exempel behöva hjälpmedel för att hjälpa de äldre att ta sig upp ur sängen. Arbetsmiljön handlar också om det psykiska och sociala, att du trivs med dina kollegor och ditt arbete. Tecken på dålig arbetsmiljö kan vara att arbetet är för stressigt, att det saknas skydd på maskiner, att någon blir mobbad eller utsatt för sexuella trakasserier eller att det bullrar för mycket. Det är arbetsgivaren som ansvarar för att det är en bra arbetsmiljö är på arbetsplatsen. Arbetsgivaren ansvarar också för att följa de lagar och regler som finns. Har du en funktionsnedsättning har du rätt att få arbetsmiljön anpassad så du kan utföra ditt arbete. Det är viktigt att du meddelar din arbetsgivare vilka behov du har. Det kan handla om hur lokaler är utformande, hur information ges och vilka arbetssätt som används på din arbetsplats. Du ska kunna utföra ditt arbete på ett jämförbart sätt som dina kollegor som inte har en funktionsnedsättning. Det finns också flera stöd att få via det arbetsmarknadspolitiska programmet med särskilda insatser för personer med funktionsnedsättning som medför nedsatt arbetsförmåga. Den anställde ska hjälpa till för att det ska bli en bra arbetsmiljö, till exempel genom att följa reglerna på arbetsplatsen och använda den skyddsutrustning som finns. Om något inte är bra på din arbetsplats kan du prata med chefen eller med ett skyddsombud. Skyddsombud finns på de flesta arbetsplatser. Det är oftast fackförbund som väljer skyddsombud. Om det inte finns något fackförbund på arbetsplatsen kan de anställda välja ett skyddsombud. Skyddsombudets uppgift är att arbeta för en bra arbetsmiljö. Om något är dåligt eller farligt på arbetsplatsen kan skyddsombudet tala om för arbetsgivaren vad som kan göras för att arbetsplatsen ska bli bra och säker. Rätten att gå med i facket. En fackförening eller ett fackförbund är en organisation för arbetstagare som har samma yrke, i samma bransch eller som har samma utbildning. Fackförbund och fackföreningar förkortas ofta facket. Facket kan hjälpa dig om du får problem på arbetet, till exempel om du får fel lön eller tvingas arbeta fler timmar än vad som står i anställningsavtalet. Facket finns för att hjälpa sina medlemmar med det de tycker är viktigt på arbetet. De flesta som arbetar i Sverige är med i facket. Alla i Sverige har rätt att tillhöra en facklig organisation. Ledighet för studier Du behöver inte säga upp dig från ditt arbete om du vill börja studera. Enligt studieledighetslagen har du rätt att vara tjänstledig för studier om du uppfyller vissa krav. Du ska ha varit anställd hos samma arbetsgivare de senaste sex månaderna eller sammanlagt minst tolv månader under de senaste två åren. Om du blir av med arbetet Ungefär hälften av alla människor i Sverige har ett arbete med lön. Det finns en försäkring i Sverige som skyddar den som blir arbetslös. Denna försäkring, som kallas arbetslöshetsförsäkringen, ska göra det möjligt för en arbetslös person att ha en inkomst när personen söker arbete. Du kan vara medlem i en arbetslöshetskassa, a-kassa, som är en ekonomisk förening som betalar ut pengar till arbetslösa medlemmar. Om du vill vara medlem i en a-kassa måste du betala en medlemsavgift varje månad. Om du är med i en a-kassa kan du som arbetslös få pengar under tiden du söker nytt arbete. Det finns flera olika a-kassor du kan gå med i. Vissa a-kassor är specialiserade på en viss yrkesgrupp. Andra a-kassor kan du gå med i oavsett vilken bransch du arbetar i. Ett grundkrav för alla a-kassor är att du måste ha arbetat i Sverige för att bli medlem. Hur arbetet påverkar pensionen Pension är pengar du får när du blir äldre och slutar arbeta. Alla som arbetar och bor i Sverige har rätt till pension. Hur mycket du får i pension är olika. Det beror bland annat på hur hög lön du har när du arbetar och hur många år du arbetar. För varje år du arbetar får du högre pension. Pensionens storlek beror också på om du har en arbetsgivare som betalar in till en tjänstepension och om du pensionssparar själv. Det är viktigt att tänka på att om du är föräldraledig eller går ner i arbetstid för att du har små barn så påverkar det hur mycket du tjänar in till din pension. Ju mindre du arbetar desto mindre får du i pension. Frågor för reflektion. Vad är en bra arbetsmiljö? Hur är arbetsplatsen utformad för att främja säkerhet och minska riskerna för olyckor och skador? Finns det en tydlig och uppdaterad policy för arbetsmiljö och säkerhet på arbetsplatsen? Vilka säkerhetsutbildningar och procedurer finns på plats för att förhindra olyckor och nödsituationer? Hur hanteras eventuella incidenter, olyckor eller sjukdomar relaterade till arbetsmiljön? Utvärdera träffen. Ni kan under de sista 15 minuterna utvärdera och uttrycka era tankar om den här träffen. Ni kan till exempel svara på följande frågor. Fick du veta något nytt idag som du inte visste innan? Vad tyckte du var bra idag? Vad vill du veta mer om kopplat till samhällsorienteringen? Tack för mig och för er medverkan i gruppen. Vi ses i nästa lektion.